Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen, med mig som vanligt på The Forest har jag Tomu. Tomu, yay! Lät som någon från, vad heter han? Timmy i South Park. Timmy! Tomu! Tomu! Bygga en rullstol till mig. Mm. Jag tänkte att idag skulle vi prata lite om det här med, man ser många YouTubers på Twitter och i sina videos och säger så här, ja, men jag tjänar inte pengar längre på YouTube på grund av de här demonetization, de här gulmarkeringarna. Mm. Råkar du ut för det? Jag har klarat mig jättebra fram tills ungefär en 2 veckor sedan. Ja. Då bara small det till på kanalen. Och mer eller mindre allt jag lägger upp så blir det gulmarkerat till den början. Och gulmarkerat är då att det inte... YouTube tycker att det är någonting i min video då som inte riktigt följer deras riktlinje för vad som är okej, får så att säga. Yes. Användas. Precis. Hur har du fått då? Har du klarat? Jag tänker förut just att det bara small till. Jag tror att den funktionen aktiverades på din kanal helt enkelt. Ja, jag tror också det var någonting sånt. Men det där är tudelat, säger jag. Mm. För att jag vet, många går ut och säger så här att jag tjänar inga pengar, bla bla bla. Mm. Men jag märker inte av det. Men det tror jag är för att jag är med i ett bra nätverk helt enkelt, som säljer in annonser själva. Just det. Så jag påverkas jättelite av det där. Ja, men gud vad skönt. Och för min del, alltså jag panikar inte. Det är bara lite drygt att det hela tiden måste gå in och begära omprövning. Och då blir alla godkända igen när de manuellt går in och vikar. Så det är ingen fara egentligen för min del. Men till en början blev jag lite så här: jaha, vad ska jag göra nu? Ja, det är ju en dryg grej, det är ju det. Ja, framförallt när det var så här, jag la upp en video från Roblox där jag hade skaffat en ny hund. Och titeln var, min nya hund. Så var det en jättesöt liten thumbnail där. Jag svär typ ingenting i videon. Ändå bara, nej, den här är inte passande på YouTube. Ja, det är så här jättekonstigt. Ja, men jag förstår att de är väl lite rädda också om sina annonsörer kanske då. Jag har en förståelse för Google där att de faktiskt gör så. Ja, absolut. Och sen det som det drabbar är ju de som mest tror jag, det är ju de som inte är med i ett vettigt nätverk som har en försäljningsorganisation. Men det som hände också var ju det att Casey Neistat blev ju gulmarkerad här på en video. Jag vet inte om du såg det. Nej, det har jag missat. Han blev gulmarkerad när han talade om händelserna i Las Vegas. Den massaken där. Och YouTube svarar då att vi tillåter inte att folk tjänar pengar på tragedier. Deras argumentation då. Dels hade Casey Neistat sagt i sin video att alla pengar som kommer in från den här videon går till offren, till en fond liksom. Ja. Nej, det skiter YouTube i. Okej. Men sen så hade då, det finns en kille som heter Philip DeFranco som är riktig old school YouTuber som kör nyhetsvideos. Han hade sett då att Jimmy Kimmel, som en stor talkshow-värd, hade en video om exakt samma ämne. Men på hans kanal då? Eller? Ja, på Jimmy Kimmels Jimmy Kimmel Live eller något sånt där. Sorry. Nej, det är lugnt. Det är lunch. Jag springer och hämtar släden. Jag glömde ta med mig den. Ja, kanske. Ja. Men där fanns det annonser. Okej. Så att den här blev väldigt retweetad. Det var flera tusen retweets. Och jag tror det nästan var 100 000 likes på den här tweeten. Liksom av Philip DeFranco då. YouTube har inte svarat varför de agerar som det går. Men jag har en teori där att Jimmy Kimmel har ett eget säljteam. Ungefär som ett nätverk. Som sitter och säljer in annonser på de videorna. Okej. Och det är därför det är annonser där liksom. Så det går liksom inte via YouTube om man säger så. Exakt. Okej. Och det kan ju vara så att på Jimmy Kimmels sida så är videon gulmarkerad, men det ser inte vi. Nej, så är det ju. Det kan ju faktiskt vara så att han inte tjänar pengar på den. Det gör han ju fast med sina egna annonser så att säga. Och inte YouTube-annonser. Man ser att det är annonser på den. Okay. Ja, exakt. Men det där är ju lite knepigt för att... Det är väl transparensen där. Man skulle vilja veta... Ja, det tycker jag ofta lite grann så här, om man får
se YouTube som min typ chef eller någonting. Om jag ska vara lite hård mot min chef, så jag skulle vilja ha mer transparens på vissa saker. Det tycker jag de flesta vits. Ja, och med det menar jag att de är lite mer öppna om vad som gäller. Så att man kan spela efter spelreglerna. Exakt. För nu finns det regler, men jag vet inte vilka reglerna är. Nej, ja, men det är det som är lite udda. Ja. Oj, nu har jag klämt in mig här. Det här var dumt. Åh nej, vad har du gjort nu? Nej, vi byggde en gate och sen så har vi byggt upp en mur framför gaten också. Eller, jag har satt ut en mur. Ja, just det. Ja, där ja. Ja, precis. Jag sticker iväg och hämtar lite mer virke. Det låter bra. Så. Nej, men det är egentligen Google generellt sämst på. Eller alla de här stora företagen är ju jättedåliga på att kommunicera utåt. Ja. Sen förstår jag de här med algoritmer och sånt. Om man ska gå ännu så djupare, det här med att så har ju Google alltid varit, till exempel även de som försökt hamna högst upp på Google sökmotor i 10 år. De har aldrig riktigt gått ut med vad som fungerar. Exakt. Det har alltid varit en liten hemlighet där. Och det kanske är bra på ett sätt då, att just algoritmen inte är helt avslöjande, för de gör så mycket ändringar hela tiden också då. Men just såna här regler tycker jag, som att vad är okej att ha på thumbnailen. Jag vet, de har ju gått ut lite mer, men jag tycker ändå det är lite luddigt det där. Det är väldigt luddigt. Där skulle också behövas på någon typ av transparens och liksom precis. Någonting. Ah, trattskaft! Men vara någonting med att så här, YouTube är lite rädda just nu och de känner att, för det där är ju, det som händer är väl att det är ett automatiserat system, har jag förstått det så. Ja, som försöker lära sig hela tiden också, tror jag. Exakt, och det där de får ju så mycket skit nu i YouTube just för det här med att det blir gulmarkerat fast det inte ska vara det, så jag antar att det där är någonting de prioriterar just nu med att rätta till. Ja. Får man hoppas i alla fall. Ja, alltså jag tror det är mer så här att i och med att det finns inget sätt att betatesta det vettigt på, I guess. Nej. Och därför så har vi som användare blir betatestarna vare sig vi vill eller inte, liksom. Så blir det, ja, precis. Men det är som det är, och som du säger, jag blir inte heller riktigt så här uppskrämd utav det. Utan jag går ju bara in och begär omprövning på mina videos. Ja. För min del är det ganska lugnt, men Det är mer att det är träligt. Ja, det är lite drygt sådär. Är jag blind eller? Jag letar efter Defensive Wall, hette inte den? Hette den Custom Wall? Nej, Defensive Wall har jag för mig den hette. Ja, en vanlig vägg sådär. Ja, men jag ser inte vad det heter. Basic Wall och Custom Wall, men jag hittar inte Defensive Wall. Defensive Structures. Ah. Hej. Där kanske. Lite rolig grej. Jag har ju min gemensamma kanal också med min flickvän Yumi. Och vi har inte lagt upp så mycket på den senaste tiden. För vi har prioriterat våra egna kanaler och så vidare. Men jag gick in där nu bara för att kolla om vi har fått någon gulmarkeringar på den kanalen. Vi hade fått jättelite på den, så det var ju trevligt då. Men vi hade 2 videos som var, vad är det nu då? Kan jag se vad det eventuellt kan vara? Då på ena thumbnailen så var det en svart bakgrund med en text på bara. Och på den stod det bara slut. Och jag bara, aha. Och det var exakt samma sak på den andra videon, då hade titeln slut med i med där. Så ja, det är ungefär som man har siffran 6, så att det står någonstans liksom. Ja, men precis, så det betyder en helt annan sak på engelska då. Så så tänkte jag, så får det vara. Nu gjorde jag bort mig igen här med muren. Figgen han gör bort sig. Men alltså, det här byggsystemet ibland, alltså, jag blir förbannad. Jag stänger. Ja, men det kan vara lite tröligt. Ska vi se här, hur det har gått. Där någonstans måste du vara. Ah. Ska vi se här. Behöver vi göra ett repairing tool, kanske? Har vi det? Ja, det har vi. Och då får jag inte. Ska du ha kvar? Alltså, jag blir jättetrött.
testar vi igen då, så kör vi en liten längre så får det bli lite dubbelmur där då. Mask. Det är en kannibal på våran bas. Det är det. Åh, oh, jäklar! Två stycken! De gör själv vår mat, tror jag. Jaha, du. Ja, men det grejer vi. Hur kom de in då? De har svart igenom... Från sidan, eller så spånar de. Jag vet inte. Ja. Nej. Åh, oh, nej. Lite bensin. Aj, aj. Du ska döda den då! Ner i vattnet, man. Ja. Vad fan? Nej. Jo, han dog där nere. Vad bra. Okay. Ja, jag går och bränner den här nissen. Ja, undrar om jag kan plocka upp den här rackaren. Och kom då. Nej, han får ligga där som en symbol för rättvisa. Här hade vi en eld. Okidoki. Kan du se om du får den här gaten att fungera? Mm, jag kan gå och kika på den. Lite bränt kött. Ja, vi gör så. Jag springer och kollar. Bom, bidu, bom, bom, bom. En gate alltså. För att jag bygger ut hela tiden och så blir det liksom fail. Ja. Ska vi se. Repair tool. Hur bygger man det då? Kan det vara pinne, sån? Repair tool, nu ska vi se. Mm. Nej. Är det en defensive wall man ska ha för att få en gate? Exakt. Ja, vi testar då. Vi kanske får ta bort de här som är halvskadade här ändå då. Tänkte man måste ha bredare. Fick du repair tool? Yes. Men tror du vi behöver ta bort de här ändå? Jag tänker om det blir för tight. Nej! Ah! Så, nu ser man hur den ska se ut, så att säga. Så då borde jag kunna sätta någonting sånt där, då? Ish. Men det blir inte heller en gate. Alltså, du ska ha en option som Okej, okay, vadå? Det ska vara en till gate för att stått andra håll? Annars kommer vi inte igenom med sladdarna. Men det finns ingen större gate man kan göra på en gång. I don't know. Bonk. För jag får ingen så här, option, eller möjlighet att... ändra. Test här då. 1, 2, 3, 4, 5. För på 5 stycken så där. Ska vi få en. Okej. 1, 2, 3, 4. Okej, jag tar bort den igen. Om du bygger den lite utanför så att säga. Ja, precis. Jag testar att sätta den lite själv här liksom. Nu har det fler, men det borde funka ändå tycker jag. Vad tusan? Eller hur? Visst är det konstigt? Ja, det där är jätteunderligt. Jag får liksom ingen möjlighet att ändra det där. Oj då. Vi har en dörr här i alla fall. Tada! Nu bygger jag jättelångt här bara för att. Då blir det 4 logs här och det är inte rätt. Nej, jag får ändå inte upp någon. Okej, okay. Kan man lösa det på en annat vis då? Göra någon form av en till yttre. Tänk om man bygger ingången lite längre ut. Egentligen skulle man gjort 2 gates från början tror jag. Ja, precis. Tänker man bara bygger sig där någonting då. Bank. Men jag kan fortfarande inte ändra till en annan. Vad? Här fick jag en gate, men det hjälper inte. Jag vill så här. Den kunde jag gatea. Så, nu men ska vi gate köra här. En gate här då? Ja, ta bort den där gaten som vi har. Ja. Men så att det bara blir ett hål här då. Sen får man bygga in det här lite grann med defensive walls då. Ja. Problem är till för att lösas. Ja, på olika sätt. Men då borde du kunna bygga för det här. Det blir som en liten...
Ja, men det kanske kan funka. Jag tror det blir fint faktiskt. Ja, men det tror jag med. Juhu! Wee! Sen att man inte får någon av logsen tillbaka, det är jätteelakt. Ja, det är riktigt elakt. 4000. Oj, jäklar. Nu kurrar det magen här. Så. Wow. Där var jag. Hej. Alltså, och hur håller jag min yxa? Det är frågan. Men är det här stor gate nu, eller hur är det? Ja. Konstigt där. Nej, för att återgå till diskussionen just här. Att det är ju det som är egentligen... Som youtuber så har du ju liksom ingen A-kassa eller liksom något fackförbund eller liknande. Utan man är ju ganska egen och maktlös på det här sättet. Ja. Att man det... inte... Men alltså... På ett sätt älskar jag det. På ett annat sätt så är det lite läskigt. Ja. För det är ju jävla här känsla liksom. Man vet, man sköter sig helt själv liksom. Ofta tycker jag det väger över känslan av att det är otäckt. Ja. Och det är så... Ja, det positiva är ju definitivt en överhängande känsla, så att säga. Ja, exakt. Sen, hur känner du så här, du som har på YouTube ett bra tag nu, så här, jag vet många kan hamna i, depressioner är ett väldigt hårt ord och laddat ord, men så att du kan bli lite nedstämd ibland när du ser siffror gå ner. För det är ju väldigt sifferbaserat YouTube. Ja, alltså jag känner så här, jag har lärt mig hantera det för att jag vet att det går i omgångar. Mm. Det var ju som i augusti så fick jag liksom 2 miljoner views. Mm. Men sen i september så fick jag 1,4 miljoner views. Liksom, och det är ändå 600 000 skillnad liksom. Så att vi måste nog gå ut och fixa bränsle snart också till. Jag märkte. Nu använder jag min sista. Nej, men jag är inte så jätterädd. Och jag vet att det går i trender och det är liksom lite olika beroende på vilken månad det är. Och så vidare och så vidare liksom. Så att jag har lärt mig att leva med. Och jag tycker att folk panikar också när det kommer förändringar alldeles för snabbt. Ja, du menar förändringar på plattformen? Ja, va? Jag tycker folk är alldeles för känsliga där. Och jag tänker också så här, känner man att man håller på, alltså att kanalen verkligen, att man inte, om man lever på YouTube och sen känner jag kan inte leva på den, men då är det något annat som behöver förändras. Jag menar, om jag lyckas leva på mitt YouTubeande så gör ju jag någonting rätt. Det är så jag tänker. Ja, men absolut. Nu är det en zombie här, by the way. Eller en kannibal. Åh, nej. Jag drar ifrån. Men stör inte oss nu när vi försöker prata om någonting. Kom de vid dig med? Ja. Åh, nej. De har gjort om dem. Aj, jag är nere. Nej, okej. Jag måste... Jag kommer... De har ju om modellen på dem. De har värsta skinnmaskerna på sig. Ja. Äckeltrattar. Riktigt vidriga. Jag springer. Sådär. Nej, men det är väl ett så här ett grundtips. Men det jag tror också är bra. Det är något vi har pratat om förut med. En så här bra grej har jag baktanken när man håller på med YouTube. Eller det mesta egentligen man gör. Det är att tänk långsiktigt. Ja. Då gör ingenting att man kommer i de här små dipparna. Och sen också så här, det jag kan känna risken för, som vissa gör, det är att de lägger alla ägg i en korg. Jag spelar ju 10 olika spel i veckan liksom. Ja. Tänk om vi säger att GTA skulle bli förbjudet på YouTube av någon anledning. Ja. Och du bara kör GTA. Då blir det en väldigt jobbig situation. Exakt, det gäller att sprida ut liksom lite grann. Ja. Om man ska se som risker eller så här, minerna. Ja, exakt. Som kan explodera när som helst. Och här ligger det. Okej. Kom upp med kompis. Ibland så har jag spelat spel som är liksom ingen är intresserad av. Och ibland så har jag spelat helt nya spel som bara exploderar. Jag var ju väldigt tidig med Tabs till exempel på svenska YouTube. Ja, just det. Det bara exploderade. Så där hade jag ju lite tur. Ja.
Och det gäller att ta lite sådana risker också tycker jag. Även om jag åker på, säg, 10 nitar. Eller säg 9 nitar på 10 helt obeprövade spel. Ja. Så blir det ändå så att jag, när jag väl lyckas så blir det väldigt bra istället. Ja, men precis. Det tycker jag är bra sagt. Våga ta risker. Mm. Ja, men det är så, YouTube är ju en risk i sig i och med att du inte har då ett A-kassa eller liknande. Nej, nu har jag eget företag så att jag kan ju gå med i en A-kassa kanske för egna företagare. Men de flesta YouTubers har ju inte eget företag. Utan de kör frilans så att säga. Ja. Kallar det. Ja, nu är det mörkt här. Jag har ju ändå en anställning av mig själv. Rent byråkratiskt. Ja. Det är, exakt. Och det är, som du säger, det är många, även alltså väldigt, väldigt många prenumeranter som fortfarande inte har eget företag. Mm. Kreatörer. Vad sa du? Kreatörer. Prenumeranterna är nog väldigt blandat om de har eget företag eller inte. Mm-mm. Ja, men precis. Exakt. Jaha. Men det verkar som att de här rackarskannibalerna har fått ni som vårt ställe är nu. Ja, vi kanske borde fälla upp lite så att säga. Alltså, sätta rätt fällor. Mm, faktiskt. Tror att vi behöver en... Vad står det där? Vi behöver 20 logs till, ja. Jag kommer med 13 här. Ja, det tar sig i alla fall. Ja då. Absolut. Det här kommer bli fint. Ska man kunna bygga något kanske så här snipertorn här bredvid? Eller sniper, men pilbågshorn här kanske man kan säga. Skulle vara nice. Så. Oj. Så nära. Med de fina orden så avslutar vi för idag, tänkte jag. Vad talar vi om imorgon hos dig? Jag tänkte när jag var på TubeCon nu i helgen så tänkte jag det här just med idoler och det och bland annat tänkte jag att du kunde prata om faktumet att jag aldrig har haft en idol i mitt liv och vad det eventuellt kan bero på. Så lite sådana grejer, lite idoler och barnhjältar så att säga när man var liten. Så det tänkte jag att du kunde prata om imorgon på min kanal. Glöm nu inte att kolla in Tomus kanal. Glöm inte heller att prenumerera. Glöm inte att lämna en kommentar vad ni tycker om dagens ämne. Lämna även förslag på ämnen som vi kan sitta och gidra om. Ja, herregud, gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Ja! Hej, hej! Hej då!